En värld utan hopp, grodd i ondskans astralkropp. Reste sig en hjälte som aldrig skådats förr. För kunde ta in hans styrka och makt. För han var den ärade författaren. Och ner i havets djup. Ingen plats var säker för ondskans nyck. Med en hatt på sitt huvud och magi i sin palm. Författaren bestred om allt och satte världen i brand. Hans namn är författaren, den största hjälte världen skådat. Ingen kan stå upp emot hans makt. Där han kommer i kläm sin mask och fastakt. Styrkan har fly från hans blotta syn. Ingen annan är som han och författaren är hans namn. Och styrka som få. Magi och portaler är en barnlek för han. Gift och förtrollning, det skrattar han åt. Inte ens en tur till helvetet kunde tygla hans makt. Kamrater av författaren såklart blev vem en fenrir. Mäktiga Roland och unger efter Alia. Ingen någon ska stå upp emot dessa hjältar. Fast det vore ju inget utan författaren. Hans namn är författaren, den största hjälten. Ingen kan stå upp emot hans makt. Där han kommer i kläm sin mask och fastakt. Styrkan har fly från hans blotta syn. Ingen annan är som han och författaren är hans namn. Demoner, troll, banditer och monster faller i författarens jakt på att rädda världen och att få återse sin älskade. Sen går inte Anita från stadens mark. Ingen annan är som han och författaren är hans namn. Ingen återrättad så siktar författaren mot stjärnorna. Med senorita Anita, sin fan och sina vänner vid en hand. Säger han, dit vi ska behöva.